But no one says a word, it's time we talk about it. Hej, det är dina arbeiðis och du lurta efter parti podcast. Och det är en podcast som är känt om vis VAKURLEIKI.FO. Jag måste säga här ganska flera att du kan känna det. Och jag också parti podcast så är det ett huvud bara prata om några ting. Och jag också att ett som hör jag min tanke om något snack senast är det vi att göra ynskilistan. Ofta så spyr jag folk om vad ynskilistan jag gav och så när vi ganska skriva ner och göra en ynskilista så är det att det spyr så har vi ett konkret och ett bönerättesvär. Och i minnes gott här var lite så såg vi ofta vi en BR-bläge. Det var lökobläge. Och så valde vi dock akkurat ord här som vi inte så och i minnes också det var såna ting och det var riktigt att välja. Och i minns att det är att armar var inte bläge så helt man kanske inte att man manglar när kan man också säga du vet ja vad ska det för inte mer och det är ju bara präcka på ganska man hever allt det som man nu törva men i minns gott här så börjar jag bläga och är som bländon och minns gott det är några färger och lögner så flottar ut och det var alltid akkurat nytt att sucha. Så minns det gott vi till att vi tog det köknet där så sa om morgon ting som är i huxa mer. Inte ting som är ändliga i törva, men ting som är yngste mer. Det sa så flott ut att det visste någon annan som måtte i synsne. Och i huxa med det lög vad att blä kan göra vi och eller att göra vi tittar Facebook att vi kanske är vi för Facebook så huxar vi det om ting som vi manglar. Vi tar det gott och vi tar det att törva. Och kanske att han har vill säga fler lösningar av Facebook eller hugg till lösningar blöjn så kan tankar om allt det som vi tar till huggsockon, allt det som vi manglar och det är inte alltid att det är några ting som är nejo. Vi sjående vi kvart kan det vara nejo, men det är inte alltid och huggsa det att onke du kurser för mig kan det göra till att jag blir onögt. Och jag huggsa att jag skulle understryka att det är inte gärna vi hittar lösningar blöd vid och i tajmon så jag vi gå till på det är gott att vi spärra men och det så kan det ju få okon att inte okon next thing och så jag kanske bara katt vid mangla eller kan vi hålla att vi mangla. Och att det som är särskilt huxa i samband med det är kvarter där vi och människor att vi bara brukar tog upp på att inte. Här kan så vi heldur borde brukt tog på att tacka och huxa om allt det som vi öja och gå så signa vi det då. Det är väl det som ger glädje. Och jag tänker sig till Guds skaver bäj störst och smått till här skoa till han hever gjort så tror vi undran till det som Herren hever gjort. Och 4 Timoteus 6:6 säger ja, samma vi nøgdsemi är Guds en stor vinninger. Så Bibeln tosar med det och så tydningar mest är att vara nökter och så kunde det vara nökt men det är ju som vi att tacka eller sucha till som vi öja. Hur så signar vi det då? Sätta pris på det. Så det är bara en sån spurningar lika och halda tid att vi borde vara raskare att talt Guds skaver, talt Guds signingar till tid som gör nökt som vi heldur än att skriva en längan ynskilista. Jag huxar det men det är ju AH och jag har ska tid halda. Och jag huxar bara kvart är tid tacksam för. Du må gärna vi mest sända in kvart tid är tacksam för. Jag skriver mig en liten lista för ting som är tacksam för. Det är utifrån Sanje som har damer tjoliga gott. Och min lista här jag så är 8 är tacksam för att jag har tack och i mig eller tack över Hetta. Att kjol. Att jag har också en vera. Nummer 2 så är jag tacksam för att jag har ett ställe att sova. Nummer 3 så är jag tacksam för att jag har mat som jag kan sätta på bordet. Nummer 4 så är jag tacksam för att jag har skäckvar av foten. Nummer 5 så är jag tacksam för Guds kärleka. Nummer 6 så är jag tacksam för mina familjer. Jag har en familj, bäsvia familj och familj. En man. Folk. Nummer 6 så är jag tacksam för alla signingar godkänner mig som är så otroligt nekvar kvann det. Jag också bara att jag som kvällt i natt att jag kunde sova tryggt och gott och vakna upp till en nudjan dag, god snarare nudj kvann morgon till en signing.
Og jeg god å tja okken, og jeg tror vi møter og i dagligdagen, og det er ikke alltid så nevnt, og jeg starver som lærere, og det er ikke alltid at man vaknar seg utkvilder, og det man bare mør, og man ikke godt tål. Men også nu i Øtlandtøy så god vi okken, og også om tikkene som i skúla, kanskje de kjenner at de er ensamhet. God det tja tikkene, han alltid nær, og kanskje han liksom stora, eller okkur som det sier vi, god nær til okken, han lov okken, aldri nærfra fra okken, alltid være til okken. Og det en utrolig stor skikning. Og nu tar jeg faktisk vi tikkene som kjenner Jesus, men hvis det er noen som ikke kjenner Jesus, så vil jeg gjøre det at for jeg leser Bibelen, kommer kjenne han som tykker personlig herre og frelsere. Han en ondfull viner av FYLGs vi, og av så minnes vi jo til at Jesus kom i heimen, at gjør dere en utvei til ferien. Tusen for jeg tid. Lurta vi det, det var bare en lille edjan. Jeg kan skrive vikene for å gjøre dere en takksomhetslista, heller enn en ynskilistan. Jeg husker om at jeg minnes de ting vi gjør, takksom for de ting som vi hever. Og jeg husker om at det så kjøtt at man kan missa familielimer og ting som man øyer eller hever nær. Det er veldig viktig at vi gjør takksom for de tingene. Hvis de vil døyla vi mer hva ting tid takksom for det, så er det velkomne å gjøre det. Det blir så stort litt. Det er altså oppmuntrende at jeg hører til og leser til som tid skriva og sier. Det utrolig gjevende for meg. Så det er alltid velkomne å gjøre. Så vi tar oss etter neste i noen måned eller torsdag. Annars bare følger vi og hjemmesiden VAKURLEIKI.FO. Så synes jeg at det kommer ut hver dag i desember. Og her også tror jeg luker som de kan åpne. Så hvis jeg tror at her lukene så synes jeg at det hver kommer ut den dagen. Takk for at du lurte av videoen, og hvis dette har hjulpet dere, så endelig er damer til. Og døyla da vi tykker av videre, det er alltid velkommen å sette dere samband med meg, hvis det er noen spurningar til det, så vil jeg røyne hjelpe dere det som jeg kan. Så jeg vil be for dere til det minste jeg kan gjøre. Så ja, vi ses etter. Bye!